Mitt första problem som rökare. Jag hittar inte tändaren. Jag har tändare och jag har dessutom den jättefina burken. Burken? Vilken burk? Min rökburk. Ja, okej. Okay. Men jag hittar fortfarande inte min tändare. Så, men jag har ju min tändare. Ligger i ryggen. Woo! För jag har inte sånt tufft paket. Det vill säga, i mitt verkligen ett UI-paket. Ja, där ligger ju tändaren. Men vi öppnar mitt UI-paket. Så. Den och så. Fan. Böket är då gay. Häftnet i tyr. Bra. Lampan ska ut. Vi ska inte pröva en lampa till. Den här är gjort. La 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 la. Processar fan. Jag förstår inte mig. Alltså, det är bara bökigt alltihopa. Förstår du att röka? Ja, det är en jävla process. Du stängde av, lilla du. Jaha. Yes. Tada, we got light. I will go get my monster energy drink. Whoa. Och så stänger vi här. Nej. Den ska vi stänga definitivt. Pup. Ja. Tänder lite ljus. Åh, vad gay. Yes. Now we can be gay together. La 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 la. Jag har inte riktigt fått till den här snitt som jag knickar upp. Woo! Jag kan knicka upp ett sånt. Fan, jag är ganska fascinerad. Det är ju sån här grej som skulle typ få mig att röka säkert någonting. Du, kom ut på ett tryck. Jättemysigt. Öppnar du andra sidan av fönstret? Och så lite fil på det. Så. Kan du inte börja hosta än? Det är ju tantigt. Fixar du med fingrarna? Coolt. Åh, onödigt. What's up? Suppose. Yes. En andra sig för dagen. Fortfarande. Du kanske borde ha haft projektet röka pipa för en dag. Det blir ett annat, en annan dag. Och då får du ha riktig skepparkrans också. Du kan ju ändå få det liksom. Så. Klart jag kan få. Ja. Kan du få? Det är knappt. Nej. Nej. Alltså jag är mer awesome. Eller mer manlig helt enkelt. Det kan vara det också. Men ändå mer awesome. Sen att jag förstår inte det här med rökandet. Alltså... vad är det du inte förstår? Jag vet inte. Varför? Det är inte gott för 5 år liksom. Ja, man blir lite törstig. Nej, men det är bara över efter ett tag. Det är bara kladdigt i munnen. That's what she said. Mm.
Nu får inte dina bloggläsare bli arga på mig och säga typ saker som att jag får dig att göra dumma saker. Och det där är ju min idé. Ja, exakt. Ja. Varför skulle det vara ditt fel? Varför skulle det vara din idé? Mm-hmm. Det var det jag tänkte säga. Eller försökte säga. Vi lägger den där lite. Dricker lite Monster. Alltså, jag var inte så jävla äcklig, men det var inte så jävla god heller. Det är bara Burns som är gött. Och Franks. Det är nice. Jag kan inte säga mycket mer att säga. Ni får... Se om jag röker och hostar lite. Jag kommer säkert vakna upp imorgon och väsa. Bara jag inte borde röka. Och nu slår Nico kicken in och typ tagit cirkus en halv sig, tror jag. Det är bra att jag sitter ner. Nu börjar jag skratta från dig till mig. Det är så det blir när man bor med mig för länge, vet du. Ja. You're becoming me. Att din bror skrattade typ inte som du gjorde. Nej. Men är väldigt många lite bra. Alltså, vad konstigt. Nej, nu är att folk typ tar fel på mig och honom. Vilket är lite störande. Men jag är van. Typ hans kompisar. Gamla klasskompisar som är... De pratar med mig helt random typ. Och bara säger plötsligt instämmer man efter typ två meningar att de verkligen tror att jag är han. Shit vad du rökte fort. Men jag röker fort. Damn. Du får ju vänta. Ja, jag väntar. Gud, jag tror det här kommer vara väldigt mycket som är då. Vadå då? This is fucking awful. Awful or awesome? Nej, awful. Fuck. Alltså, det är en tendens ibland då. Jag tycker att det kan vara ganska gött att röka när man dricker typ. Nej, det är fallan jag röker när jag dricker. Men det här är verkligen bara jätteäckligt. Så luktar man och smakar illa efteråt också. Åh, oh, en spindel. Åh, men kolla! Och den lever. Döder den inte? Nej, jag ska inte döda. Jag ska bara... Vi har ett husdjur! Yay! Vad heter han? Han heter... Åh, jävlar! Mortimer! Jävla puffs. Mortimer. Diriri, Mortimer, lalala, ska du röka? Nej, du får inte göra honom illa. Det där är ju, oj, det där är ju elakt. Mortimer. Oh, han ramlade. Han dog av Nico kicken. Wow. Nej, han klättrar lite bara. Mortimer! Vi har ett husdjur, det blev inget marsvin, men nej. Det blev nära nog. Yes. Gud, alltså. Crap! Fuck, vad jobbigt det är. Gud. Nästa projekt, vet jag inte riktigt, men jag ska nog Lars ta och snusa den då också. Det ska jag göra. Den kommer jag inte hänga med dig på eftersom jag inte snusar. Det är lugnt. Och då ska du köra Göteborgs rapé. Göteborg rape. Med liggon. Liggon flavor. Kvar. Jag har typ 3 minuter kvar för min video. Kamera suger. Det är säkert klassiken typ. Håller för micken någonting. Någon går. Hello! Jag fick inget svar. Dålig stil. Ska vi gå in? Ja. Släcker du?
Tjugga. Jävla puffs. Åh, gammal det. Och vi vill turn it off. Turn it off. Och säga goodbye.